Kan ifrågasättande förändra världen? Ja, det tycker vi. För att minska fattigdomen och göra världen mer rättvis måste maktmissbruk, förtryck och diskriminering ifrågasättas och stoppas. Är ensam stark? Nej, inte enligt vårt sätt att se. För vi tror på människors engagemang och på att bygga upp och stärka nätverk och organisationer. Och när många arbetar tillsammans för att påverka sina livsvillkor och sitt samhälle, då byggs demokratin underifrån. Vi har ett nära samarbete med organisationer på plats. Vi har landkontor i flera länder i Afrika, Sydostasien, Latinamerika och Europa. Vårt huvudkontor finns i Stockholm. Vi stödjer också andra organisationers projekt och förmedlar bidrag från Sida. Varje år pågår ungefär 400 projekt världen över. På kartan syns de länder dit en stor del av det här projektstödet går. Fattigas röst väger inte lika tungt som rikas. Och ska det bli verklig förändring måste det vara mer jämlikt. Därför arbetar vi med att stärka fattiga länders position i bland annat Världsbanken, Internationella valutafonden och FN. Det krävs insatser på många områden för att stärka demokratin och minska fattigdomen. Vi bildar opinion i frågor som är viktiga för fattigdomsbekämpning. Det gör vi gemensamt med många andra organisationer. Vi för debatt, vi uppvaktar makthavare, vi bevakar och påverkar frågor som beslutas både på nationell och internationell nivå. Vi är en biståndsaktör i syd och öst. Vi samarbetar med organisationer på plats och ingår i internationella nätverk. Vi stödjer projekt ute i världen genom bidragsförmedling. Ett starkt civilt samhälle är viktigt för att bekämpa fattigdom och för att stärka mänskliga rättigheter. Om det finns kunskap och engagemang på gräsrotsnivå kan man också ställa krav på politiker. Vi bygger också kapacitet hos organisationer och andra med intresse för utvecklingsfrågor. Här är några exempel på vår verksamhet världen över. Den långvariga konflikten i Colombia har drabbat befolkningen hårt. Mänskliga rättigheter och den internationella humanitära rätten respekteras inte. Dessutom är en ojämn fördelning av både naturtillgångar och ekonomiska resurser. Vi driver bland annat en fond som ger stöd till organisationer som arbetar med fokus på mänskliga rättigheter och demokrati. Det politiska förtrycket i Belarus försvårar organisering och samhällsengagemang. Men det finns organisationer som arbetar för förändring trots det politiska förtrycket. Och genom Forum Syds stöd kan dessa organisationer utveckla sitt arbete och bli starka samhällsaktörer. Kambodja har ett svagt rättssystem som ger utrymme för korruption, föroreningar och illegalt fiske. I samarbete med 10 organisationer i Kambodja driver Forum Syd ett program kring demokrati och mänskliga rättigheter. Mycket i det arbetet handlar om att öka människors kunskap. Vilka rättigheter har jag? Vad vinner jag på att samarbeta tillsammans med andra för min sak? Och hur gör vi för att påverka de som bestämmer? Trots att nästan 20% av Botswanas befolkning har HIV finns det en stor okunskap. Vi ger stöd till insatser som minskar diskriminering och arbetar aktivt för att öka kunskapen om HIV och AIDS. Ett annat viktigt arbete är att organisationer bevakar och spårar hur regeringen använder pengar som är avsatta för HIV och AIDS-arbete. Vi vänder oss både till organisationer och till andra med intresse för bistånd och utvecklingsfrågor. Allt vi gör ska genomsyras av demokrati och rättigheter. Genom oss kan du bredda dina kunskaper. Vi ordnar kurser, debatter, seminarier och finns på mässor. Du kan beställa skräddarsydda utbildningar för din organisation eller företag i en rad frågor. Vi ger också ut skrifterna Globala studier och metoder för förändring. Du kan få koll på aktuella frågor. Vi är ofta med i referensgrupper på olika nivåer. Vi är med och försvarar vikten av ett aktivt civilsamhälle och vi lyfter fattigas rättigheter och röst i många sammanhang. Du kan också söka bidrag till din organisations arbete i världen och för informationsarbete om globala frågor i Sverige. Vi har ett stort nätverk. Vi samlar organisationer och kan erbjuda engagemang på många nivåer. Du kan bli global fadder och stödja vårt arbete för demokratiutveckling och stärkta rättigheter.
Läs mer om vårt arbete på forumsyd.org.